Då har vi en rulle till här när vi kommer hem sen. Ja, det har vi gjort. Vi har knyst en kött. Här är flöjtvästarna. Vi får väl olika digitaler och skit. De har spärrat av räddningstjänsten och Hello, hejsan. Men det är ju slatt, eller?
Thank you.
Ja. Idag har det gått ganska bra med lyftet. Fick ju larmet i söndags morse. Och att det var slagsida på glassbåten. Sen när vi kom på plats så sjönk den ganska snabbt. Så gjorde vi ett lyft. Lyftförsök i söndags kväll. Det lyckades inte samtidigt som vi pumpade väldigt mycket vatten. Från inombords på glassbåten. Vi gjorde ett nytt försök igår. Samma procedur. Men det lyckades inte då heller. Men nu tog vi mycket kraftigare kranar. Som lyfter betydligt mer och visat in mer pumpresurser. Och nu ser det ut att ha gått bra. Och arbetet just nu är att vi går ombord och tittar hur vi ska täta båten. Och utifrån det bestämmer vad vi ska göra fortsatt. Vad händer nu då? Ska man boxera båten till något varv? Ja, tanken är att vi, om det är något hål på båten, vilket det verkar vara, så kommer det att göras en tillfällig tätning. Och utifrån det så har vi kvar länspumpar och vi boxerar bort båten troligtvis till Sternö. Och där kommer den att lyftas upp och tätas ordentligt för vidare reparation i vinter. Vi alla tre dagarna så har vi haft ungefär 10 man med 5 stora motorsprutor igång. Det har vi haft alla tre dagar. Kranförarna har varit ungefär 5-6 man alla dagarna. Idag har vi 3 kranar som lyfter. 2 kranar som lyfter 100 ton styck. Och sen en lite mindre kran som lyfter lite i akten. Så att sammanlagt så har vi varit upp mot 20 man som har varit igång under arbetet. Vi har beslutat att vi ska skrota hem. Jaha, du har inte tänkt att... Ska du öppna en ny glassbåt? Ja, det blir en glassförsäljning blir det, fast kanske inte på en båt utan på en pluton eller ja, pluton. Ja, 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 just det. Så du ska inte reparera dem då? Nej, det går inte. Det är alldeles för kostsamt. Du ska bara ta dem till varv då, eller? Ja, ja. Sälja dem. Hur många år har du hållit på med den nu då? Vi har hållit på med sen 1993. Okej. 1993 började vi. Jaha. Sen denna köpte vi 96 och den låg ju som räk och silbo. Ja. Och sen den andra glassbåten som vi hade från början, den sålde vi till, till Norge, Halden i Norge. Jaha. Sen bygger vi då om den här till glassbåten. Jo, antingen en ny båt eller bygger vi på en pluton, ja, något båtliknande då, fast det blir på ett annat flygobjekt. Ja. Eller så skaffar vi en annan båt. Ja, glassbåt ska vi ju ha här i Karlshamn. Ja, det har ju varit en jävla fin grej i Karlshamn, det här med glassbåten i många år. Ja, och det lovar jag. Det ska vi ju på något sätt se till. Va? Men denna kan vi inte investera i mer nu. Nej, nej. Tyvärr. Nej, då är den tiden över. Ja. Så får vi se vad det blir. Får vi se vad det blir nästa år. Ja, just det.